படிக்க தயவு ஓயோ ஒர்க்கு மேரே ஏஹாயான Da åpner vi en pakke til. Korn i. Knekkebrød! Rundt og godt. Velg selv. Nu kan du delta i en frågetävling med Nitor fläcktvätt i din butik. Nitor fläcktvätt tar bort allt från gräs till vin och kaffefläckar. Och är dessutom miljövänligt. Du blandar bara lite Nitor fläcktvättpulver. Det är ett vanligt tvättmedel i tvättmaskinen. Hämta en tävlingskupong i din butik. Du kan vinna en tvättmaskin eller en torktumlare. Använd Nitor fläcktvätt för både vit och kulörtvätt. Conduct is unprofessional. Tell the women who come to you for breast enlargement to stuff socks in their bra like they did in junior high. Ibland heter det till ordentligt. Men nya Rexona har ett unikt system som frigör extra effekt när du verkligen behöver det. Nya Rexona. Fräsch även när det hettar till. Jag ska nog demonstrera en väldsmakande suppe från Toro. En portionssuppe som heter Rätt i koppen. IDL som turmat. Är det hemma? När du har lust på något varmt och gott. Rätt i koppen är så enkel att laga att du simpelt inte kan misslyckas. Du tar bara posen Rätt i koppen och häller på varmt vatten. Från Ajax. Från Ajax. Kom, morfar. Oj. Försiktigt. Shh. Oj, oj. Här behövs första hjälpen med Ajax. Bernhard, de bästa. Bra att vi har Ajax. Och mig. Oh. Här tror jag nog att Ajax varit framme. Ja. Ajax, det blir rent. Det finns en Libro för flickor, Libro Girl och en för pojkar, Libro Boy. Den perfekta passformen och elastiken i midjan gör att Libro inte läcker. Libro sitter perfekt, därför läcker den inte. Ambre Solaire från Garniers laboratorier. Ett nytt beskyttelsesystem. Ny och bättre beskyttelse.
fuktighetsbevarende virkning, motarbeider solrynker, vannfast. Ambre Solaire, lekker farve, sikker beskyttelse. Ambre Solaire, nyt solen, ta vare på huden. Utviklet og testet ved Garniers laboratorier. Det här är svenskättlingen Charles Lindberg som klockan 07.52 startade från Long Island i USA. 33 timmar och 29 minuter senare landar han utanför Paris. Han hade dock kunnat ta emot folkets jubel tidigare. Men varför gjorde han inte det? Ja, jag måste ju hinna dricka kaffe också. Därför tog det lite längre tid. Allt fler mammor i Norden väljer Pampers. Så här säger Susanne, sjuksköterska från Danmark. Det är stor skillnad mellan olika blöjor. Det har jag upptäckt både som sjuksköterska på en barnavdelning och som mamma. Här på barnavdelningen ser jag till att barnen får daglig vård och jag ger föräldrarna råd och vägledning. Ibland händer att barnen är blöta när de kommer hit, men det behöver inte vara så. Hemma använder jag Pampers, och med Pampers Boy till Rasmus och Pampers Girl till Mia behöver jag inte oroa mig för blöta nätter. Nu ska jag visa varför. Jag tar en Pampers Boy och en annan boyblöja. Jag häller lika mycket vatten på varje blöja, lägger på en torr servett och pressar. Titta, Pampers är torrare. Så med Pampers behöver jag inte längre oroa mig för blöta nätter. Bara Pampers är gott nog för mina barn. Ingen boygirl är torrare än Pampers boygirl. Överlägen teknik, höja ytelser, köregenskaper i särklasse, kvalitet tvärs igenom. Yamaha, världsmästare i roadracing också i 1990. Välj en vinner du också. Yamaha, marknadsledare 5 år på rad. Shiba, det finaste du kan ge din katt. Överlägen teknik, höja ytelser, köregenskaper i särklasse, kvalitet tvärs igenom. Yamaha, världsmästare i roadracing också i 1990. Välj en vinner du också. Yamaha, marknadsledare 5 år på rad. Tänker du ta bilen till Stockholm eller till Göteborg, Malmö, Luleå eller Kiruna? Du kanske tror att det är billigare än flyget. Vad kostar bilen egentligen? Om det så bara vore en 10 milen så är flyget billigare. På SAS har vi tagit i ordentligt. Mindre än hälften. Bara 5,50 milen i sommar. Och det är billigare än någonsin.
Men du, blomman, något bra finns det väl att säga om Stig Malm?